byxa och jacka då. Eller så väljer man helt enkelt att bara köpa byxan om man behöver en luftig, slitstark byxa. Väldigt praktisk, väldigt skön passform. Byxan jag pratar om heter Lappland, Pinewood Lappland. Och det som jag är väldigt extra förtjust över den här byxan, det är om man tittar dels på baken. Då har den en förstärkning över hela baken som gör att den blir ännu mer slitstark när man sitter mycket. Och den blir även lite mer vattenavvisande om du skulle sitta på fuktigt underlag och liknande, så kommer den inte tränga igenom. Samma förstärkning finns på knäna på den här byxan. Och det är perfekt när man är ute i skog och mark mycket. Man är nere mycket på knäna och fixar och donar. Och då är den ännu mer slitstark här också och håller som sagt ute fukten ännu bättre då. Den här byxan har inte någon resår i midjan, till skillnad då från Kilimanjaro-byxan, men de är alltså i samma material. Skillnaden är som sagt att du har de här förstärkningarna på denna Lappland-byxan och en lite annan passform. Så det är kanonhärlig byxa också.